Utan de här dojorna så skulle det knappast bli någon yra. Det här är mina turdojor. De har varit med nu i 10 år. Det var en gång då bytte jag dem mot ett par jumpadojor, men då var det ett band som ringde och ställde in 10 minuter efteråt. Det måste ha varit på grund av det. Så sen dess har jag haft dem. Strings are trailing out like spikes. Her comet tail is whipping, slicing up the time. I'm her twin, I live in the other half. I'm tearing at the seam, but it never comes apart. We've a chain to keep alive. Trap her in my head, but she knows where the
she's quick, I've tried to trip her off. She is full of tricks and plans, so sticky in my blood. But she can fly, oh, and I can only run from everything and after her. I'm wired and tired and full of holes. She plays Pandora with my soul. I'll never let her go. Ikväll var vi i Piteå, i förra veckan var vi i Sundsvall och ikväll är vi i Östersund. Och på varje festival så har vi försökt hitta ett litet tema. I Sundsvall så var det här med att riskera livet, det var idrott och grejer. Och uppe i Piteå så var det kulturen som satt i högsätet. Ja, här i Östersund så är det väl bara så att det är det milda vansinnet som gäller överallt. För här kan precis allt hända. Vi har just nu köpt en ny skallborrare på kirurgen som kostar hemska pengar. Turistskallarna tar den sig igenom den gamla borren. Men vi måste ha en ny kirodrill för att kunna borra igenom hemskallarna. Hade det inte varit bättre att göra de här runda? Man kan tycka det, men då blir det lite mindre spännande alltså. Vad kallas det? Det kallas för kob. Kob? Kaste kob, ja. Jaha, det är från Gotland alltså. Ja. Jag tyckte väl att jämtarna kunde inte vara så dumma som de har hittat på. Det måste vara någon gotländsk påfund. Ja, det är det. Vi har fått en bättre konstruktion och armering av skallarna samtidigt som det inte på minsta sätt har inkräktat på järnvolymen. Nej, konstapeln, det är inte min hembränningsapparat. Ja, nu är det så jamskan att man använder inte titlan sån. Nej. Nej, den är inte män brännare inte heller. Män kokar, säger man. En gång till. Nej, det är inte män kokar. Ja, men säg nej, konstapeln. Nej, men det kan jag inte säga. Nej, okej. Okay. Man har inte den respekten för överheten på det viset. Tack ska ni ha. Här har vi en riktig Sundsvallare. Du ser, han står med kläderna på. Va? Medan vi står här liksom inför... Jag vill hoppa igen då, kom igen då. En gång till nu då, en gång till, kom igen nu. Ja, kom igen. Woho! Det var väl oerhört passande att Sonja Kempe, eller Kempe, fick pris i civil olydnad. Ja, det tycker jag väl. Vad fick du det för? För min myggolja. Din myggolja, berätta. Och min kamp i 3 år för att få det godkänt. Därför att det är ett naturmedel. Jaha, du har använt någon förbjuden ingrediens eller? Nej. Bara naturmedel. Ja, och nu har du fått rätt äntligen. Jag har fått rätt äntligen. Och så har du fått det här priset. Ja, det är jättekul. Ja. Have any of your lovers ever tried to tie you up? Yeah. Pretty pointless maneuver, isn't it?
but I like it. Are you taking me to the hotel room now? Yes, just you and me. I en yra då måste man ju tappa huvudet och stadens huvud är ju rådhustornet och då måste någonting hända där och vad ska hända där? Jo, jag ska sitta där och sjunga strupsång i en PA-anläggning ut över hela stan. Började som en skakning på nedre däck. Nej då, det gjorde det inte. Det började med ett förslag på 60-talet om att Jämtland skulle ingå i ett storlän tillsammans med bland annat Västernorrland. Ett sånt här politiskt förslag innebar naturligtvis att jämtarna blev rosenrasande. En befrielserörelse bildades, en befrielsefest i form av Storsjöyran, och den startade 63 och lades ner 73. Ett gäng som jag tillhör startade yran ännu en gång 1983. Det var som så många andra gäng som finns runt om i Sverige som sitter och har lite roligt, festar och gnäller. Man gnäller på att det händer inget i stan, det händer inget i kommunen, det händer inget i länet. Man bor i den mörkaste av ödeshålor precis där man själv befinner sig. Men så bestämde vi oss. Nu går vi från ord till handling. Och det gjorde vi. Och 1983 så startade den första Storsjöyran. Sen krogstråket kom till för 4 år sedan så har Storsjöyran blivit en komplett upplevelse, kulinariskt och musikaliskt. Ja, ätandet är ju en stor del av festivalfirandet och här i Östersund kan man få sig ett stycke historia till matbiten. Vad är det ni bjuder på här? Vi bjuder på kams och ölsupa och... Du har mäss med sås och stekt fläsk. Mm. Det är ganska anrik mat, va? Ja, då. Det är 1800-tals mat det här. För att de här produkterna, det användes av det de hade själv på gårdarna. Men varför är det viktigt att behålla mattraditioner? Jo, det kanske är det här som kommer tillbaka bland de unga.
att de vill ha ekologiskt odlat bland annat. Och det kan vi ha här nu med mjölet till exempel. Och nu ska ni föra traditionen vidare med ölsupa och kams. Ja, gärna. För nu kommer det 5 stycken killar från skabandet Gordon och ska lära sig att laga. Ja, så trevligt. Okej, har ni ätit kams förut? Jag har aldrig ätit någon kams. Nej, inte en chans. Nej, tyvärr. Men nu ska ni få laga i alla fall, om du håller i micken bara. Okej. Jag skulle säga att det är den enda rockbandet i Sverige som fixar det med kams. Jag har hållit på att få kramp. Kamskramp här. Nu är det snart klart. Kan jag hålla den där? Ja, det är väldigt bra kött. Gott? Ja, väldigt gott. Hur går det med kamsen? Jo, de flyter inte som jag vill. Jag är inte alls nöjd med... Ja, det ska du göra. Men flytet helt enkelt. Jag vill inte göra en kälkbacka av osten, därför så... Så vänder jag på den ibland. Kan du ha lite mer salt? Jag kan ha lite mer behag här. Annars var det bra. Nu har vi gjort vårt vad det gäller kams inledningsskedet här och fortsatt med ölsupa. Ställer vi den där. Var kommer ölen in i bilden? Ja, det är den här. Det är svagt. Det är ölen, okej. Nej, för fan. Jag ska bara kolla om det är rätt tjocklek. Go, go, go! Men slå ner, slå i det där. Nu är den färdig. Det är liksom, bygger man som en hamburgare av det, liksom uppåt. Bland annat din burgare där nu. Det ska ta mycket sås. Och sen tar du fläsket det goda. Ovanpå. Ska vi låta det rinna av eller ska det vara mycket fett med? Ja, det är efter behag det. Ja, det ska vara mycket fett. Ja. Kamsen smakar lite mjöl, men det ska ni göra, va? Det är ju mjöl. Ja, okay. Det är stadigt. Kamsen är gott. Jag tjuvar här lite. Fläsket och såsen är bäst och kamsen är tredje bäst. Här har vi ölsupar och så det räcker till alla. Smakar som... Det smakar jul för mig. En blandning mellan oboj och rödtjut ungefär. Den var söt och tjock. Precis som jag. Perfekt. Underbart. Det var godkänt. Mycket gud vad skönt. Mycket godare än när vi själv lagade. Smakar det ska? Nej, jag tycker faktiskt inte det smakar ska. Alltså. Det smakar mer polska.
the countryside. Storsjöyran, det är ungefär som en stor tunnbrödsstut med en jäkla massa mässmör i. När man har kommit till hälften då tror man att det ska liksom pysa ut och rinna över på baksidan så man blir kletig, men det gör inte det. Utan det är själva mässmöret som håller ihop det här på något vis. Härligt. Rida in elefanten här, Evert. Hur känns det? Ja, lite exalterad är man väl, lite nervös. För att jag har aldrig träffat en så stor cirkusartist förut i mitt liv. Nej, det är i alla fall en 3 meter upp. Mm. Ja, och sen vet jag inte om man tycker om mig. Is he a nice elephant? Yes, nice.
Sometimes. Vad jag är lite rädd för det att det kan väl vara några som är lite berusade och får för sig att de ska skoja och det är väldigt olämpligt. How much does he weigh? How heavy is he? It's now 7 tons. A little over 7 tons. Vad tror du att du får för mottagande på lördag kväll när du rider in på elefanten? Ja, jag skulle tro att de flesta blir väldigt förvånade. And what does he eat? Much. Har du någonsin känt dig så här majestätisk, Evert? Aldrig någonsin, nej. Det enda djur jag ridit på tidigare var en åsna i Grekland. Kan du beskriva här nu då, den här känslan av att sitta på ett 6 ton tungt djur på det här sättet? Ja, den känslan är nästan obeskrivlig. Det är den. Och jag känner mig hedrad över att få sitta på ett så stort djur. Kan du tänka dig nu när du rider in inför 20 000 människor på Stortorget på lördag kväll? Kan du tänka dig reaktionen? Nej, jag kan inte ens föreställa mig den. Jag är rädd för att det kommer att bryta ut ett fruktansvärt jubel. Eller också kommer att vara tysta, förstummade, vilket nog vore det bästa med tanke på elefanten. Kastade morgonens tärning. Klockan är slagen 7. Så fortsätt du din gärning. Den måste göras nu. Nu måste du bestämma dig. Kan ju mera hända som inte hänt förut. Nu måste du bestämma dig. Gå och hänga dig eller ej. Nu har du vis i magen. Jag tycker att Storsjöyran är ett fantastiskt arrangemang. År efter år med denna enorma publiktillslutning. Det betyder oerhört mycket för länets befolkning, gemenskap och självkänsla. Jag tror att yran framförallt betyder någonting därför den talar om för oss att vi kan saker. Vi kan här i länet. You'll say we've got nothing in common. No common ground to start from. And
we're falling apart. You'll see the world has come between us. Our lives have come between us. Still I know you just don't care. She said, I think I remember the film. I desire recall, I think both kind of like it. Then I said, well, that's the one thing we got. I see you, the only one who knew me. And now your eyes see through me. I guess I was wrong. So what? It's plain to see we're over, and I hate when things are over, and so much is left undone. Come on! And I said, what about breakfast to Tiffany? She said, I think I remember the film, and as I recall, I think we'll kind of like it. And I said, well, that's the one thing we. She said, I think I remember the film. And as I recall, I think we'll kind of like it. And I said, well, that's the one thing we got. All right, one more time. She said, I think I remember the film. And as I recall, I think we both kind of liked it. And I said, well, that's the one thing we got. And I said, what about breakfast to Tiffany? She said, I think I remember the film. And as I recall, I think we both kind of liked it. And I said, well, that's the one thing we got. Thank you very much.
någon på morgonen och jag längtar bara hem igen. Och till magen spider i vår sista resa. Och jag kunde inte hindra dig, jag vet inte vad det var, men du ville stanna kvar i magen där måsarna. Festivaler och festspel runt i världen och medverkat och sett hur de går till. Men den här yran, den är så professionellt organiserad av våra grabbar så det är bara att beundra. Understand.
It's our responsibility. Strive against frigidity. Cause sun and go far as share. See it almost everywhere. Sun and go far as share. See it almost everywhere. He's left alone again. Jag tycker det är särskilt viktigt nu när vi har kristider och ungdomarna har bara sorger och bekymmer. Så kan de riktigt släppa loss här på yran. Och då hänger vi gamlingar med och har väldigt roligt vi med. Är det svårt att filma nu kanske? Men det gungar. Hej, nu står vi här i Östersund. Förväntansfulla och spända som barn dagen före julafton. För nu tänkte jag att vi skulle få reda på lite om hur det ska gå med oss och bandet som vi har tillsammans. Så vi går in till Rosita. Ni är lite nervösa, ni är unga, men ni kommer fortsätta. En i er band kommer sluta, men den ena har ett viktigt arbete. Sen kommer ni fortsätta tillsammans igen. Vi har en hel del nya låtar nu som vi liksom håller på att arbeta med, som ska spela sin skiva på. Kommer de bli väl mottagna? Eller? Det gör de. Det gör absolut. Det kommer. Det vet du redan. På grund av det kommer det. I Sverige så är vi väldigt mycket one hit wonder. Jaha. Alltså vi har en hitlåt. Jaha. Som heter Cup Noodle Song. Kommer vi att få någonsin någon mer hitlåt i Sverige? Så att vi kommer ifrån den stämpeln. Ja, det kommer ni. Det kommer ni. Bra. Mm. Vad var det du undrade? Det här med dina mörka texter. Nej, är det någonting jo, vi har en stämpel på oss att vi är Sveriges gulligaste band. Mm. Kommer vi någonsin att bli av med den? För den är lite påträngande. Det är den, ja. Ni kommer bli av med den. Kommer vi att liksom någonsin bli sådär accepterade även av elitisterna inom musikvärlden, så att säga? Ja, det gör ni. Ni blir kända mer vad ni än är. Ni blir populärade fast ni är nya, men ni kommer gå igenom och ert band kommer... Ja, det kommer gå lika genom som de andra bandet som har blivit som Sven Ingvar och Sten och Stanley och de här stuva artisterna. Ni kommer också bli lika stuva som dem. Det är bra. Ja. Det låter jättebra. Ja. Save.
Și nu de la nimeni, măi. Bea săracul cu vadra și de la toată lumea. Dar bogatul răspunde la săracul: măi, sărace, săracină, de n-ai cam așa pe tine. Măi, ce-ai scos vinul cu vadra? Săracu-i răspunde lui bogatul: măi, bogate, bogățile, vediți litra din mână, măi, că-ți dau un pumn peste gură, dă stare litra din mână. Ce-ai tu cu vadra mea? Măi, ce-ai tu cu vadra mea? Ai bea-o când ai putea și ai plăti-o când ai vrea. Că nu diseară, mâine seară. Am să-și-o la tine sală, am să-și-o la tine sală, să ne dai ceva parale, că ne mor banta de foame, că ne mor banta de foame. Jag flyttade hit till Östersund 1985. Då trodde jag att Storsjöyran var en vanlig gatufest. Men jag fick snabbt lära mig att så är inte fallet. Det här är någonting som går på djupet i den jamska folksjälen. Och jag har fått förmånen att förstå lite grann av det. En av orsakerna till att man går man ur huset och att året delas in i före och efter yran, det tror jag är att det finns en grundtanke, en humanistisk grundtanke. Den förmedlas av presidenten i hans stora tal på lördagskvällen. Och där kommenterar och analyserar han saker som har hänt. Och det finns en djupt mänsklig dimension
som tilltalar människorna och som gör att hela den här idén har sån stark grepp i den jamska folksjälen. Well, this is what happens when you wait too long and you finally realize that all your friends were right when they told you you get what you resist. This is what happens when you decide to put your foot down. You aim for the spot to put your foot down. Hesitate, miss, well, we can have a picnic. You can bring your mom, but you'll have to look away now and then. When we see I truly have given up, Storsjöyran som delmål på sin semester, det är inte så himla konstigt. Men att varje år på sin semester åka 60 mil för att komma hit till Yran och jobba,
Det tycker jag låter lite märkligt. Varför gör ni det här? Ja, den frågan har man fått många gånger. Ja, men det är kul. Det är helt enkelt roligt. Det är en sån här grabbgrej liksom under fyra dagar som man... Ja, man är ett gäng som jobbar ihop och roligt helt enkelt. Hur många år har ni gjort det här? Som man säger då, vi har ju varit med redan från början, 83 alltså. Men det har ju varit lite olika grejer. Vi har ju inte bara hållit på med det här, vi har ju spelat också på scener och sånt här. Det är ju mest på senare åren vi har hjälpt till att bygga scener och hållit på att rigga upp såna här saker då. Ljudutrustning och ljus och sånt va. Ni har ju familj båda två. Vad tycker de om den här semestertrippen? Ja, nej men det brukar inte vara så mycket diskussioner. Det har jag hållit på med sen innan jag skaffade familj och sådär. Och det har liksom alltid funnits med på något sätt. Så att det är rätt självklar grej. Ja. Vad jobbar ni med resten av semestern? Jobbar på semestern? Nej du. Sen jobbar man inte mer. Det här är liksom enda jobbet jag gör på semestern. Det är klart med Daniel. Vad bra på kom. A hundred times we've talked it till it's black and begins again and again. There's nothing we can say. My brain has derailed, my hands are benailed. You fall across my body like a death shroud. Your wound was plain like mine, no ragged edges well defined. We grew to war like a bloom, reaching toward the light. I felt so brutal, so transdermal, so alive. It felt so alive, it felt so alive. Hear the sound, the sick sound of us clicking. Feel the skin between us, thicker thickening as the flame. Scars like you. Scar, lover, my scar. Lover, my scar. Lover, my scar. Scar, lover, ugly and sad. Taught me of beauty. I wouldn't trade that world of art. The perfect skin, perfect skin, perfect skin. Ooh, so fine, my painful, truthful boy, with pool strokes and ribosole. You were dazzling, you were matchless. You thought you could love me just a little, and I used you to test my aim and precision. I was good, I was close to perfection, but you turned the blade on me, and I loved it, I loved it. All the silver.
breakfast in Tiffany, she said, I think I remember the film, I recall, I think we both kind of like it. And I say, what about the one thing we get? We have a teddy blue something. Take my head out of my hands, we'll never go through this again. I couldn't do it without my friends, but get it out of me. And I won't, sweat it. And I won't, Jack Flo and Joseph 19. Come on and I hope you're clean. Do you know how to use this thing? Well, I know, and I won't sweat it. And I won't sweat it. Discovers me, 'cause I know that we can do most anything to this. I toast and go home. Don't ever let it fool me out, 'cause I know I'm not alone. So you think you can change my world and the thought of my little girl? All these things are all in my head. And she says, she said that I won't sweat it. And I won't sweat it. And what you do and where you go, whenever you go, well, I'll go. We'll never let it come to this. This comforts me, 'cause I know that we can do most anything to this. I toast and go home. Don't ever let it pull me out, 'cause I know. Ja, Thomas och Torsten är inte ensamma. Det finns fler hängivna medarbetare här på Storsjöyran. Här inne backstage har vi tant Rut. Henne ska vi hälsa på nu. Med. Kaffe, ja. Och smörgås, Anders. Excuse me? Yeah. No, thank you right now. I'm trying to watch my girlish food. Jaha, vad är mätt. Vi gör smörgåsar, kokar kaffe och skär pålägg. Och det är sånt. Så inget lagar mat, inte jag vet inte. Nej, men det är roligt med yra. Det är många som tycker det. Både ung och gammal. Och då, för det ska väl hända någonting här i stan. Har du någon favoritartist? Nej, jag kommer inte ihåg. Jag tycker det är trevligt allting. Jag har ingen speciell. När Christer Sjögren sjunger, då tycker jag det är fint. Men jag tycker det är trevligt när jag ser ungdomar. Och jag brukar titta på scen här. Där de lägger sig på golvet och uppträder. Som är roligt på något vis. Det tycker jag. Hördu, jag antar att du behandlar artisterna lite bättre än de andra som kommer hit. Hördu, jag ser inte skillnad på vilka artister. Ja. Nej, det gör det inte vi. Jag var en artist igår, du hjälpte till med belysningen. Visst var det artist? Nej, du var inte här. Visst var det det? Det var en artist, de satt där, inte visste jag var artist. Du är artist? Artist? Är du artist? Artist? Artist, ja. Artist, a crew. Ja. Vi hade förut en grej här, alla artister fick skriva sitt namn. I'm a guitar technician. Fick skriva sitt namn. Jo, men jag är trevlig mot alla, man har varit lärt sig det man ska vara det. Serviceinriktad när man har varit på restaurang i helt liv så. Sehr gut. Geita stod på gällan och snarspa så ströjde sig. Begripte vad jag säger.
musketerade sig grön så gilla av mig för det slatter en maskin. Jag kunde ju tyn med skärmare håret, pengar långt med sig till fri. Ha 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 ha, hocken fan har krött ägda, jag är en kandevärdig små. Inte när Lars-Jöna Jönsson, jag är inte gärna bättre så. Du har gjort det själv, du har gjort det själv. Jag vill bara fjäsa en gammal punk. Det var i Jönsson och jag. Det var ju bara för jag så stort. I vart var fan det ska det vara något mer. Så jag är tvungen färra bort. På Sofisens dag jag börjat på att läsa vad det många andra tid. Men det var alla bejk på Karlige mätt. Så var det rätta tid för tre år. Hacken fan har kommit en dag. Hej kan det vara två. Inte hela Lars-Göran Jönsson. Hej inte gärna den bättre. Du har gjort det själv, du har gjort det själv. Gömde backa fjöss och gammal bugg. Hej, kan det vara ditt hår? Inte hela Lars-Göran Jönsson. Här är det görande bättre än så. Du har gjort det själv, du har gjort det själv. Göm tillbaka för jag ser gammal punk. Woo! Aha! Yeah, jag köpte ryk på byar i kryp. Ge leja, drack och seria. Nå, jag kan så ser ut som man är. Som man kommer till de magasina. Jag får ju krullet i hår när de laula gick upp på korret bakom dem röj. Piker de jäpe så de drabbar flina. Men ska hitta varje den nöjd. Hocken fan har krött en dag. Ett del, hur kan det vara? Nilsson Ljunggren. Hitt hela Lars-Göran Jönsson. Han är inte gärna det bättre än så begriper mig. Du har gjort det själv, du har gjort det själv. Gör din vacka fjäs en gammal bung. Nu sitter vi här en bit utanför själva krogstråket här på Storsjöyran, ute på Storsjön. Ja. För vi är ute för att kolla om vi ska hitta Storsjöyret, va? Ja. Tror du att det är möjligt att det finns? Kan det finnas Storsjöyr här? Ja, jag vet inte om det är en sån här liksom, vad heter det, locknäffsgrej. Ja. Jag tror inte att det är så här så att den käkar upp människor så där. Nej. Jag tror att det kanske finns någonting som har överlevt några tusen år och ja. Simmar omkring där. Ja, men du hade aldrig hört talas om det när vi kom hit först, eller? Aldrig. Nej. Så... Du är inte rädd, va? Nej, det är, jag känner mig rätt säker på den här båten faktiskt. Ja, men du fattar varför vi har tagit med dig ut nu så här. För att vi liksom agnar lite med dig. Oj, jävla mygga. Så där vänder jag mot djur. Ja. Nej, men vi tänkte vi måste agna med någonting som kan liksom locka fram odjuret. Så att du är själva betet här, va? Va? Ja. Nej, jag är ingen bete. Jo. Jo. Jag tror att det är på ingång här. Vänta nu. Titta. Ser du där ute? Åh, jävlar. Svallvågen där. Titta på pucken där. Nej, men nej, det där kan inte vara ett odjur. Du är inte rädd, va? Nej, jag är det är lugnt, rädd. Men vänta, jag fixar här. Ska du klara? Vad ska du göra? Nej, men jag hoppar. Jag tar hand om det. Ta mig glasen här. Det är lugnt. Vad fan ska du göra nu? Vilken jävla galning. Men kom igen då, jävla. Du kan inte lämna mig här. Det här kommer ta mig. Kast dig i skepparkränsen fort. Fort. Okej då. Hallå! Jens! Hallå! Nej, jag har inte tid med det här. Jag måste in och soundchecka. Tyvärr! Jag vill ha din ryggrad här. Du är så nära att jag blir våt. Men så nära får ingen gå. Du har lärt mig allt jag kan. Om att hålla ryggen fri.
känner vänta tills imorgon. Jag kan inte tänka klart. För mig så är yran, det är före yran och efter yran, och så är det nog för många andra i Östersund och Jämtland. Det är den här förväntan före, man bygger upp stämningen mer och mer ju närmare yran man kommer. Sen är det yran mitt i yran, helgen, som är ett enda stort nu, alla de där tre dagarna. Man rycks med, det är väldigt folkhav, musikhav. Det avslutas på lördag natt med ett fyrverkeri som jag tycker på något vis visar hur det känns inombords. Sen är det pang bom slut. Kom igen! Ja, det är bra! Jajamän! Hey!
älska så ska bli bra. Fast det var nog lite ont där bak. Besvärligheter ska en ha när den är på Storsjöyran. Ge sig in i skogen, in i det. Han står på mig och jag säger Spänningen stiger ute på Stora torget. 25 000 människor står och väntar på att Evert Ljusberg ska rida in på Colonel Joe, alltså världens största dresserade elefant som står här redo och väntar. Vi får se hur det går. Sagolika samer, rakryggade ravundingar, trivsamma trönder, inspirerande invandrare, alla ni som kommit från andra delar av planeten och blivit jämtar i själen. Det heter på dataprosa att snabel A öppnar de elektroniska motorvägarna rakt in i framtiden. Jag föredrar att göra entré på en varelse mer imponerande och mer komplicerad än någon databurk, med en snabel som ingen tekniker någonsin kan skapa. Budskapet
till republiken och övriga världen är: må elefanten påminna oss om att vårda det vi fått äran att förvalta åt våra barn. Jämtland, Jämtland, hjälp oss ständ upp! Fem minuter fortsätter festligheterna från Storsjöyran med bland andra The Corrs, Robin och Skunk Anansie. Strax rapport.